Jag vet den där killen, du vet, som snackar skit. Och sen så fort man springer efter honom, springer han iväg. Oh. Din mamma! Thanks, babe! Let's sur. Eat my stinky ass. Elias, kan du vara mer toxic och den sur? Ja, den ska vara sådär då toxic. Eat my stinky ass. What the fuck? Jag gjorde det. Ja, det gjorde vi. Oh shit, boy. Det här är jättebra. Jag är inte där. Jag är inte där. Sur. Give up. This is give doomed. Jag dog en gång. This is doomed. Anton, var det där den bästa säsongen? What the fuck did you just say? Anton, var det där den bästa säsongen? Vad fan, va? Vänta, okej, tagning två. Action, Anton. Var det där den bästa supporten du någonsin haft? Ja. Ja. Oh, don't forget to smash like, boys. I'm gonna scare him right now. Boo! Fett rädd. Jee! Ja men du, jag hade inte råd med något. För gången jag tog hade jag inte råd med något. Jag var tvungen att köpa någonting. Så var det nu. Va? Vad fan? Jag hade inte råd med någonting och jag tog att köpa en bit på ett. Du. Va? Elias. Urts. Vi fick ju sett. Urts. Vi ser inte rollen också. Kära. I didn't know you did no damage. My bad. I didn't know you played the video game. Jävlar vad vi inte har. Damn, Elias. Det där kontot gör dig toxic. Switch it. Eat my stinky ass. Oj! Jaa... Oj jävlar, det är inte så jävla dåligt det där. Switch eller bacon? Jeez. Kommer, kommer. Vad jävlar. Nej! Åh! Minions! Måste du roasta min karriär? Sorry. Han ger inte upp. Det var fan riktigt bra, ja. Han var ju dubbelkill. Och stor. Men nej, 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 nej. Vad är det? Stupid! Det är helt bra. Det är helt bra. De borde göra en kämpa som heter Olus Bot. Olus dead. Olus dead. Dansa, pausa, dansa som en hund. Om du vet inte det så kan du ha en jävla stund, men vi ska dansa. Oh, ah, pausa. Ja, hit! Grabbar de gul. Nås mic. Det är moonwalkar. Alltså, vad händer? Ow! Det är så vackert. Nej! Ser du, delusion är såhär. Kolla, jag ska flasha hennes kul. Okay.
Vad är det så fucking? Vad? Han kan NVN-a mig, vänta. Kom med! Jag har ju lock. Vad fuck är det för tråkig gubbe att möta? Åh, Torgud! Torgud, kan jag... NVN, kom. Jag har flygat den ändå. Jag tänkte att det är en fall. Okej, gå hit. Yes, är du beredd? Beredd? Oh my god. Han tog många support. Men det är lätt. Den här gången har jag skit. What? Jag blir lite så god. Så den kan inte vara lite skit ändå. Det är inte värd attackerna du gör på mig. Nej, seriöst. Blå tvåa. Oh, wow. Jag såg den, eller? Jag slog i tårna. Jag slog i tårna. Skilja sig exploderade. Jag slog i tårna. Elias går in i dörrkall. Jävlar, slängde du in i vägen. Han säger att du dör precis utan sin fountain alltså. Vem gjorde du det? Jag ligger fan här. Jag ska vara dit. Vad säger du att du dör utan sin fountain? Jag är väldigt tvärd. Hävligt. Gå in i väg. Holy shit! The ankles. yo, it's your boy here, Apple. There's one thing I really wanted to say to you guys before I end this video, because this is the ending, is that towards the end you kind of saw like pretty much only a montage. For example, this Ezreal game. And the reason for that is that every game I've recorded for past like a month has been laggy. Like the in-game sound sounds like here's an example. And yeah, that's how it sounds. Yeah, it's really sad because there's actually a lot of good games in my folder that I really wanted to use. This Ezreal game was really fun, if you could hear what we were saying. But that's sad. It was about 10 games that became like this, and the reason I realized this is because I record now I put it in my, you know, I started editing the videos and I realized it. And the reason I didn't realize it earlier is because I never opened this video. They just lay there until it's time to, you know, edit them. So that's sad, but just so you guys know what's up if I don't upload for a while, because there could be really, you know, it's not like every game is really fun.
you know, not every game has a lot of highlights. So yeah, the videos you saw in this video, for example, is about games from like 2 months. So I've used about 15 videos now in this, for this particular video. It just made up to a 10 minute video, or what is it? Yeah, about 10 minutes. So yeah, just so you guys know, but I hope you enjoyed this video. See you next one. Bye bye.